Nationell digital suveränitet tänker jag prata om. Inte den suveräniteten eller digitala suveräniteten som vi kanske hört talas om utifrån ett EU-perspektiv som är rent protektionistiskt industri. Utan svensk nationell digital suveränitet är jag tänker prata om lite grann. Vad vi själva som nation behöver göra för att vara digitalt suveräna. Och jag kommer tillbaka till min definition av detta. Jag, André, heter jag nu för tiden Katry. Tidigare heter Rickardsson för de som känner mig 10 år tillbaka. Men det är en annan historia. Helt yrkesrelaterat, fast inte som man tror. Jobbat för mycket så jag har skilt mig och gift om mig och så vidare. Men jag har gjort ganska många coola grejer. Så tidigare så brukade folk säga, ja, men du gör ju grejer som man borde skriva böcker om. Och det gör jag idag. Också. Så att jag har slutat med den coola världen, underrättelsevärlden, och nu skriver jag böcker. Men jag började med IT-säkerhet på riktigt. Eller jag började med IT-säkerhet som hacker för 38 år sedan, någonting sånt, när jag började hacka på riktigt. Eller inte på riktigt, men jag började hacka IT-system. Så att en hackerbakgrund också, men professionellt med IT-säkerhet så började 1995 när jag fick ett uppdrag för utrikesdepartementet att åka till Moskva och sätta upp ett nätverk. Och där fick jag ju en fiende som inte var osynlig, utan den var rakt i ansiktet på mig. Därifrån så hamnade jag på säkerhetspolisen av någon anledning. Och då hamnade jag i underrättelsevärlden. Och sen så har jag byggt upp IT-försvarsförbandet för Försvarsmakten bland annat. Och sen gjort en massa grejer för FRA som jag inte kan berätta om och så vidare. Startade Bitsec när jag startade upp IT-försvarsförbandet. Därför att Försvarsmakten kunde helt enkelt inte anställa hackers på den tiden, 1995. De klarade inte uttagningsproven. De försökte skicka dem till Karlstad och sen så fallerade de. Så jag fick anställa dem i Bitsec. Det var själva lösningen. Så de blev konsulter. Och det var lite grann grunden i detta. Sen har jag gjort en massa andra, sålt Bitsec och så vidare. Men sen, jag jobbade också 5 år som konsult på Saab för att bygga säkra nätverk. Så att jag har, min erfarenhet spänner ganska brett. Jag har varit i 25 olika länder också och jobbat rent operativt med att göra olika saker. Som jag kanske berättar om i mina böcker, men det kan jag inte säga. För det skulle ju vara obra om det. Men i mina böcker, författare nu för tiden också, jag återkommer till det. Så det är lite grann av min bakgrund. Så att jag vet vad jag pratar om. Men jag, som jag sagt, jag hackar på riktigt också. Och har vunnit en jättestor tävling i Las Vegas. Defcon heter den. Tror fortfarande att det är den enda europeen som har gjort detta faktiskt. Men jag slutade med att vara hacker på den nivån 2004. Och sen började anställa hackers istället. Det var mycket enklare och bättre för familjelivet. Dessutom, för att alltså sitter man ju vid datorn 24/7 i princip. Eller i alla fall all vaken tid. Det jag tänker förmedla ett budskap som är ganska tråkigt. Därför att det är tråkigt. Vi har haft ett lågintensivt krig med Ryssland, Sovjetunionen på den tiden. Under jättemånga år, egentligen så länge IT-system har funnits. Men sen den 24 februari så när de attackerade Ukraina gick över till öppna krigshandlingar så har vi fått en helt ny arena. Och allt som vi tidigare har tänkt har vi fått kasta. Så nu får vi tänka om. Och jag försöker måla lite grann på det sen. Så att den bilden jag belyser lite grann här nu under den här tiden är ganska dyster faktiskt. Så att jag har inga bra nyheter att komma med. Så att jag har bara hotbilder att komma med. För att det kommer att eskalera. Det är min spaning. Det som vi har sett hittills, det är bara en krusning på vattnet. Svensk nationell digital suveränitet. Det finns ju olika fluffiga ord man kan lägga på här. Men jag brukar ju säga att har vi ingen digital suveränitet så har vi ingen nationell suveränitet. Och
Med det menar jag, det finns ett begrepp, en nationell suveränitet. För att vara en suverän stat så behöver man ha territorium, man behöver befolkning och så måste man kunna administrera befolkningen och territoriet. Och jag påstår att utan våra data så kan vi inte administrera vare sig territoriet eller befolkningen. Och därför kan vi inte vara nationellt suveräna utan vårt data. Så att för att vara en suverän stat så måste vi ha kontroll på vårt data. Jag hoppas alla hänger med på det. Men där har vi kapitalt misslyckats med detta. Så vi har ingen digital suveränitet idag. Den som hanterar vår digitala suveränitet i Sverige idag, det är Microsoft. 80% av vårt data beräknar jag ungefär. 80-20-regeln är alltid bra. Men 80% av vårt data hanterar Microsoft. Så att de står för vår digitala suveränitet. Och jag har missat det beslutet i riksdagen. Jag vet inte om någon kan påminna mig om det. För det har aldrig hänt, eller hur? Utan det är ett icke-beslut. Det har bara hänt. Vi bestämde att vi skulle bli världsbäst på digitalisering i Sverige. Men det betydde inte att vi skulle använda egna tjänster, utan vi köpte de här tjänsterna och då har vi gjort det ganska bra. Jag har tänkt väldigt mycket på det här och då bestämde jag mig för att jag behöver belysa det här på något sätt. Och det sättet jag kom på genom att studera världen i Sverige, vilka är det som får komma upp och prata så här som jag gör nu? Eller komma och då kommer jag fram, men det är kulturmänniskor som får göra detta i debattartiklar och så vidare. Då tänker jag som en hacker, då tänker jag, men då gör jag en liten sån här social engineering-attack. Jag ska bli kulturmänniska, jag skriver böcker. Så det började jag ett sånt projekt för 3 år sedan. Och den första boken då är Honungsapan, andra boken Tigerögat och sen en världsnyhet här nu, den tredje boken Solroskoden som jag ska lämna in till förlaget i januari. Och jag har tänkt ungefär skriva 10 böcker. Så nu har jag sagt det offentligt ganska många gånger så att det måste jag nog leverera. Och de bygger på min erfarenhet av vad jag har gjort under de senaste 25 åren. Allting är inte fiktivt. Alla människor förutom 2 finns faktiskt i de här böckerna på riktigt. Och alla händelser är nästan också inte så jättefiktiva. Men ni får läsa och avgöra själva. Jag tänker bara landa i ett antal topics som jag har stoppat in i de här böckerna. Och i Honungsapan så börjar jag med att titta på nationella backupper. Finns det något sånt? Nej, det finns det ju inte. Det finns ingen som i Sverige ansvarar för att göra en backup på nationell nivå, på vår nationella data. Alla är ju ansvariga för det på sin egen myndighet. Vi har en bra plan i Sverige för vad händer i krig. Ja, men då ska vi evakuera landets ledning, kungen och så vidare och kanske sätta dem något annat land. Precis som man gjorde under andra världskriget så skickade Norge sin kung till London och så vidare. Men vad är planen med vårt data då? Det är ingen som har tänkt på det. Även om vår regering skulle sitta i exil och Sverige ockuperat, ja, men de kan inte göra någonting utan sitt data. Vet de vilka som är medborgare i Sverige utan att vi har folkbokföringsregistret med oss? Nej, det vet vi inte. Så att det finns ingen plan här, nationellt backupper. Och backupper är viktiga, det har vi visat sig i Ukraina-krisen här, att det som har räddat dem det är faktiskt backupperna. Att de kunna återställa sina system efter att de har blivit angripna eller har blivit fysiskt förstörda. Elförsörjning är en sak som jag attackerar i min första bok. Sen ser ju gridden ut i Sverige. Och nu, alla är faktiskt experter mer eller mindre på el idag. Ja, men, så när jag pratade om det här för 2 år sedan så bara folk, vad pratar han om för något? Men idag så har faktiskt alla blivit experter. Man kan de här regionerna och man vet att det är problem med att skicka el från Norrland till Skåne och så vidare. Men har vi någon egentligen resiliens på det här området? Det här är en karta jag visar. 2021
8 januari så inträffar en incident i Europa. Europa, den kartbilden som ni ser, det är ett område där man styr strömmen, intag och uttag och frekvens för hela Europa. Och ni ser att Norden inte är med där, för att vi inte är med i det här samarbetet, som tur är. Det som hände det är att på höger sida och vänster sida så fick man olika frekvenser. Och det funkar inte bra när det gäller elförsörjningen. Så det var det automatiska system som slog av så att det blev en höger- och vänstersida. Hade inte det här inträffat, de här system, så hade, och man kan läsa den här rapporten som EU har skrivit, då hade då riskerat att vissa delar av Europa skulle bli utan ström upp till 6 månader. Har ni läst om det här någon gång? Fast ni är elexperter idag. Nej. Så att vi är inte speciellt resilienta på området. Och ni vet, i Sverige, om det blir lite, om vi får för lite vind och så vidare, så kommer man att behöva stänga av. Och jag brukar säga, om man av tekniska orsaker kan skapa kaos, ja, men då kan jag som hacker också göra det. Så att det kan jag också skapa. Vi lägger en massa datacenter, bygger en massa datacenter i Sverige, och de flesta ser ut så här. Jag vet inte, jag har lite svårt att se skillnad mellan ett logistikcenter och ett datacenter. De ser likadana ut. Jag återkommer varför det är ett problem. Ett annat problem som jag tar upp i boken är röstempest. Är det någon som vet vad det är för något? Det finns några från försvarsmaktsbakgrund här och så vidare. I princip bara de som har försvarsmaktsbakgrund som känner till vad rös och tempest är. Och det är inte så konstigt, för det här har varit hemligt sedan första världskriget i princip. Teknik som man använt för att spana har varit hemlig sedan första världskriget. Men innebär i princip att alla datorer jobbar som radioutrustningar. Så att det som visas på den här skärmen nu, som vi gör här nu, skulle man teoretiskt sett kunna sitta på gatan och titta på. Därför att den skickas ut som radiostråle. Då är det som är rös, en förkortning av röjande strålning på svenska. Så man kan sitta och rösspana på utrustning. Antingen via ledningsbunden rös eller via rös som går i luften. Och det här är den första sån rösspaning som man känner till. Det är i skyttegravarna i första världskriget, där man kunde lyssna på fiendens telefonsamtal med hjälp av den här utrustningen. Trådlöst alltså. Första världskriget. Trådlöst, fattar ni? Vi är inte så nya och innovativa som vi tänker att vi är. Men vi har inte glömt bort det. För tittar i säkerhetsskyddsförordningen så står det dessutom nu i förordningstext att vi måste ju beakta detta. Och då tänker jag, ja, när fienden då ska gå in och göra anfall mot, eller ska in och göra, leta efter information hos försvarsmakten, då använder man sig tydligen av rösspaning. Men man gör inte det när man ska göra det mot företag. Eller? Byter man metod? När jag höll på med rösspaning på 90-talet så kostade utrustningen 500 000 kronor, och man köpte den från Rohde Schwarz, om ni känner till det tyska bolaget. Ja, idag kan man faktiskt göra det här för ett par tusen kronor med en software-defined radio som man kopplar till sin dator. Men jag tror inte de flesta känner till just den här hotbilden, för den har varit ganska hemlig. Jag tar upp den i min bok också. Sen finns det gamla, nya gadgets, hot. En kabel som ni ser där. Den här kabeln, den innehåller lite grejer som man inte tror att den ska innehålla. Den innehåller såna här små kretsar som gör att man kan koppla upp sig från ett wifi mot den här kabeln. Och sen kan man se vad man håller på. Eller man kan låtsas ha ett tangentbord, så kan man ta över den datorn den sitter i. Och de här kablarna kan man köpa då på internet. Det här är inte så jättenytt. Det är 3-4 år sedan som det här kom officiellt. Men jag vet att man har gjort det här sedan 50-talet inom underrättelsevärlden. Så det är inte heller något nytt. Det är bara att tekniken har kommit till kapp. Säkerhetsskydd är en ganska viktig fråga utifrån vem kan man lita på. Och då har man ju då sett att det sitter ju 2 bröder nu på säkerhetspolisens förvar och säkerhetspolisen anklagade för, de ska ju prövas om de är skyldiga till spionage eller inte. Men det är en
komplicerad värld vi lever i, så att säkerhetsskydd är viktigt. Inte bara för Försvarsmakten, men för alla egentligen. Man måste fundera på vilka man anställer. Jag återkommer lite grann till det lite senare. Så vem ska eller kan vi lita på är en fråga. Så det var det i honungsapan. Sen fortsätter jag ju liksom med att radda ytterligare saker i min nästa bok. För det är ju själva tanken att jag tar upp lite såna här områden i varje bok. Sverige är ett av de mest digitaliserade samhällen som jag sa förut. Men vi har inte tänkt så mycket egentligen på det här med säkerhet. Vi har också en digital ekonomi. Börsen är i princip digital. Den styrs av AI-robotar. Kommer ni ihåg den här Fatfinger-incidenten när det bara... Och det fanns också några AI-robotar som gick lite crazy och skapade en riktig börskrasch. Så att vi förstår nog inte riktigt hur sårbara våran ekonomi är egentligen. Men vi kanske kommer att göra det. Vi är också starkt beroende av enskilda komponenter. Vi har väldigt centraliserade tjänster. El är en sån centraliserad tjänst som inte kan göra så mycket åt. Men BankID är en väldigt centraliserad tjänst som vi har. Utan BankID så fungerar inte det. Nu är jag så taskig i min bok därför att jag dödar BankIDs ledning rent fysiskt, alltså på riktigt. Alltså skjuter dem. Så att cyberhotet behöver ju inte bara vara digitalt, det kan vara fysiskt också. Och det är min spaning egentligen nu när ryssarna har börjat bli som de är. Så kommer de inte dra sig för att använda Novichok mot någon som de inte gillar. Vilket de faktiskt bevisligen har gjort vid ett antal tillfällen. Men de kommer använda det i andra situationer. Infrastruktur är vi ju väldigt beroende av. 3, 4, 5G. Och där har Sverige vaknat och sagt men vi ska inte släppa in kineser och så vidare. Men de utrustningarna vi köper, nästan hälften av, jag skulle påstå, jag vet inte riktigt, men jättemycket av den programvaran som rullar i den utrustningen vi de facto köper är ju ändå utvecklad i Kina. Även om det inte är kinesiska prylar. Det är en komplicerad värld vi lever i. Internet är vi jätteberoende av idag, eller hur? 80% av vårt data ligger ju i Microsofts moln. Utan molnet funkar ju inte riktigt. Har vi någon resiliens i det här systemet? Ja, vi ser ju kablarna här. Nu är jag så elak i min bok så jag spränger dem. Och när jag släppte boken så tyckte jag väl att nej, men det kan väl ingen göra. Kommer ni ihåg det här? Nord Stream. Det var inte så svårt att spränga saker under vattnet. Och det var faktiskt folk som gör det av någon anledning. I min bok så är det pengar som är anledningen. En väldigt mycket pengar. En väldigt hög drivkraft. Och det är inte så svårt. Och sen har vi brist på regelverk på det här området. När befinner sig Sverige i ett cyberkrig? Är någon som kan svara på det? Ja, hela tiden, men officiellt? Nej, det vet vi inte, för vi har inte satt några regler. Om marktrupp kommer, soldater kommer på svensk mark, ja, men då har vi regelverk för det. Det heter IKFN, det är handboken där. Kan Försvarsmakten se, pansarbandvagnar, nu skjuter vi. Puff. Då behöver de inte gå och fråga regeringen, utan då vet vi att det är en krigshandling. Men när det gäller cyber, då har vi ingen aning. Sverige har inte bestämt sig för vad som är krigshandlingar i cybervärlden. Ett problem som vi har, som vi behöver lösa. Annars hamnar vi liksom då vet vi inte om Försvarsmakten får användas eller inte och så vidare. Det är ett problem vi har. Så vi har ett brist på regelverk. Så det är nya boken. Ska inte riktigt avslöja vad det är. Men väst och Sverige är ganska sårbara. Och Ryssland kommer att ge igen för att vi skickar vapen till Ukraina. Inte bara mot Sverige, men mot hela väst. Och de kommer inte att vara så lågmälda som de har varit tidigare, är min spaning. Och det vi kommer se, det är supply chain-attacker. Det är det vi kommer drabbas av, alla. Danska DSB, järnvägen, drabbades av det i lördags.
Ni kommer ihåg Coop. Supply chain attack. Jag vet inte om ni kommer ihåg NotPetya. Är en attack som drabbade Maersk väldigt mycket. Där man slog ut i princip nästan alla ukrainska bolag. Och sen så åkte en hel del västerländska bolag med på köpet. SolarWinds som drabbade alla stora. Microsoft, Cisco och så vidare. Alla de här kan man faktiskt härleda. Förutom kanske danska DSB än så länge. Men de tidigare, de kan man faktiskt härleda till Ryssland. Det sitter jättemånga ryska programmerare och jättemånga bolag, ryska bolag eller ryska bolag med anknytningar. Eller, ja, ni förstår vad jag menar. Bolag och individer med rysk koppling som bygger saker som vi är beroende av. Och min spaning är att Ryssland kommer att använda detta mot oss. Så därför är det viktigt vad man stoppar in i sina system. Är det ryska komponenter eller inte? Jag kommer bara med tråkiga nyheter, eller hur? Och jag tänker att det här kan man inte lösa själv. Ni kan inte som varje bolag sitta och kodgranska alla grejer som kommer med i de här patcharna eller distributionerna. Utan det här måste nog lösas på Sverige eller på EU-nivå på något sätt. För att det kräver fruktansvärda resurser att kunna kodgranska alla de här open source-programvarorna som man stoppar in bara. Och där sitter jättemycket ryska resurser som utvecklar dem och jobbar med just de här produkterna. Och Sveriges Radios chef var lite naiv. Det var en ryss som hade jobbat där och det var lite... Ja, men han är ju inte ond. Nej, självklart är jag inte ond. Jag var ju inte ond när jag jobbade för den svenska säkerhetstjänsten. Jag var ju trogen mot nationen. Och det kan ju också en ryss vara. Trogen mot sin nation behöver inte innebära att det är en ond individ. Men den gör ju det som kanske staten begär av den. Därför att man är trogen sin nation. Så det här kommer vi råka ut för. Så vem kan och ska man lita på då? Nu exemplifierar jag det här, för nu går jag liksom till extrema. För det finns någon som vi litar på väldigt, väldigt mycket. Och vilka är det? Jag har nästan nämnt det. Microsoft. Fast inte riktigt Microsoft, USA, eftersom Microsoft är ett USA-bolag. Men kan vi lita på USA? Ja, vi kommer till det. Den här kanske ni känner igen. Danskarna, kan vi lita på dem? Det är väl enda landet som vi har varit jättemycket krig med. Men amerikanerna använder ju danska resurser då för att spionera, inte bara på Saab då, men också på våra politiker. Så vi vet att det här pågår. Och vi vet inte bara därför att... Så här ser det ekonomiska spionaget ut från USA. Organisationen för detta startades 1977. Sen har det ju utvecklat sig. 1993 etablerades något som kallas Advocacy Center. Deras motto är leveling the playing field för amerikanska bolag. Så att det är så här det funkar. Jag kan ha en hel föreläsning om bara detta. Men de gör det här på ett systematiskt sätt. Och det vi ser då när Edward Snowden är otrogen då amerikanska staten och levererar ut alla de här dokumenten, så ser vi detta. Här är ett dokument som visar på vad NSA ska spionera på. Och där finns då Sverige uppräknat som en av 11 nationer. Och jag är förbannat stolt över att Sverige är med på den där jäkla listan. För hade vi varit relevanta om vi inte hade funnits med? Nej. Så vi är relevanta och de spionerar på oss därför att vi är duktiga på teknik. Och ändå så lägger vi alla våra hemligheter i Microsoft Office 365 som amerikanska staten bara läser. Ja, Sverige finns också medräknat på andra ställen i det dokumentet. Så vi har ganska bra dokumentation på att USA spionerar på oss. Faktiskt det enda landet där vi faktiskt har konkret dokumentation på att de spionerar på oss. Säpo brukar ju då säga att ja, det är 15 länder som spionerar på Sverige.
Och sen så räknar man upp Ryssland, Kina och Iran. Och sen så säger man ingenting om de andra länderna. Stefan Kristiansson, han kom ut med en liten publikation eller var med, Sveket mot cybersäkerheten. Och där påpekar han just detta, att vi kanske inte tillräckligt grad skyddar oss mot de andra 12. Men vilka är de andra 12? Är någon som vet det här inne? Jag kan säga att jag vet inte heller det. Jag vet ett som inte är uppräknat, USA. Men de andra 11, det har jag ingen aning om. Därför att Säpo berättar ju inte det för oss. Jag tycker de gör oss en björntjänst att inte berätta om hur den faktiska hotbilden ser ut. Håller ni med? Kanske, ja, bra. Stefansson sa också till sist, även vänner och allierade spionerar på varandra. Så att det, ja, vi har kanske gemensamma säkerhetsintressen när det gäller utrikespolitik. Men när det kommer till ekonomi, nej. Så vad måste vi göra? Ja, för att bli bättre i Sverige på våran måste vi skaffa oss en gemensam lägesbild. Vi måste ju veta om Sverige är utsatta för saker och ting. Vi vet inte det idag. Därför vi tittar inte, myndigheterna tittar inte i på internet på det sättet. Alla ska skydda sig själva. Jag tycker också vi måste ha en nationell insatsledning. Därför det finns ingen i Sverige. Vi har ingen cybersar. Alla måste sköta sig själva. Vi måste tänka fred, kris och krig. Vilket vi slutade göra under hela 00-talet. Och vi måste samarbeta mellan det offentliga och privata. Därför att det är privata som äger all infrastruktur som det offentliga rullar på. Försvarsmakten skulle inte klara sig en dag utan svensk näringslivs support. Vi har massor med hinder med sekretess och regler och så vidare som vi behöver. Sen har vi inga regelverk. Liksom. Vi vet ju inte när vi är under attack. Så vi behöver ha en cyber-IKFN då, som man kallar det för. Och sen måste vi ha digital suveränitet. Sverige måste vara suveräna när vi bygger vår infrastruktur. Vi måste ju äga den infrastrukturen vi rullar på. Vi måste kunna kontrollera den. Och så måste vi vara rådiga över vår data. Jag tänker då på de här datacenterna som vi ser. De ligger där som logistikcenter. Så man åker förbi dem så ser de ut lite som jag sa. Now we've just got some rather dramatic pictures in. These showing Russian missiles being fired from hundreds of kilometers away. Now we're told from the Russian defense minister that 4 ships were in action here. They launched 26 cruise missiles in all. Så i min första bok så skjuter jag ut alla de här datacentren med kryssningsmissiler. Och då blir det ju så här på internet. Och bergrum, de kanske inte var så dåliga. Fast nu har vi tagit bort dem. På den slutar jag. Ja, tack. Jag vet inte, man nästan skakar. Inga goda nyheter. Nej, inga goda nyheter. I och för sig så kanske vi inte hade tagit dig hit för att köra de goda nyheterna. Hörru, André, jag har lite frågor till dig innan du går. Okay. Vi pratar ju om att de digitala förmågorna är viktiga för oss som Sverige som nation. Och så, precis som du sa, att vi klarar oss inte utan svensk näringsliv. Hur ska de privata företagen, för vi har ju en hel del privata företag här inne, hur ska de tänka? De ingår ju inte i liksom totalförsvaret, många utav dem. Och så. Ännu, precis. Hur ska de tänka? Nu måste jag komma med några så här kloka råd. Eller ja, absolut. Nej, det mest kloka rådet jag kan ge faktiskt, det är att ha backupper. Mm. Och de flesta bolag som har backupper, de har inte backupper. Varför säger jag så? Mm. Jag brukar när jag går in och kollar om ett bolag har backup eller inte, så frågar jag om backupadministratör. Kan du radera backupperna? Ja, då har ni inte backupper. Backupper är bara backupper om de offline och offsite. Det har man slutat med. Det på 90-talet så var det en sanning. Det har man slutat med.
Och det är därför alla ransomware-attacker fungerar. Mm. Så gå tillbaka till hur man gjorde backuper på 90-talet så kommer också ransomware-attacken att sluta fungera. Okej. Okay. Ja, så. Ett bra råd i alla fall. Ett bra råd. Så backuper, men vad behöver man mer göra då för att stärka sina förmågor mot digitala hot? Man måste samarbeta. Ensam är bara ensam i cybervärlden faktiskt. Också blind dessutom. Därför att om man bara tittar på det man får på sina egna brandväggar så förstår man inte vad som händer ute på internet. Utan man måste faktiskt veta hur ser det ut på alla andra brandväggar i Sverige eller i den sektorn man befinner sig och så vidare. Så vi måste komma dit där vi får en lägesbild, en nationell lägesbild där vi faktiskt ser vad som händer på riktigt. Och där kan bara svensk näringsliv och näringslivet som sådant liksom skaffa sig den själva. För jag tror inte att myndigheten kommer att servera den. Du nämner ju också det här med leverantörer. Ja. Att säkra sina leverantörer. Vi vet ju hur svårt det kan vara. På ren svenska så är det skitsvårt. Ja. Och några av de här allvarliga incidenterna som du drar upp här, som till exempel Coop, där man tar sig in via en leverantör för att komma åt Coops verksamhet. Ja, det är inte verksamhet, det är inte Coop som de var målet, utan det blev bara en sidoeffekt. Det var ju bara en sidoeffekt, ja. Men hur ska man tänka runt omkring sina leverantörer? Man måste få koll på leveranskedjorna som finns i de programvarorna som är kritiska för ens egen verksamhet. Och det är också på rent svenska skitsvårt, för man vet inte. Så att när man väl börjar kolla och när man tror att man vet det, nästan alla svenska myndigheterna använder sig av en spamfilter. Och sen så trodde man då att det var ett svenskt bolag, men det hade ju då blivit uppköpt av ett amerikanskt bolag för länge sedan. Så att 80% av alla svenska myndigheter använde sig av ett amerikanskt bolag som spamfilter, vilket gjorde att alla svenska bolag eller svenska myndigheter skickade våra svenska e-post till det här amerikanska bolaget för att tvätta dem. Mm. För att man inte hade koll på att det hade sålts. För det händer ju också hela tiden, att det säljs bolag eller köps och säljs bolag. Så det är jättesvårt att hålla koll på sina leverantörer. Sen dessutom då, jobba som rådgivare på en advokatbyrå också, jag måste säga det. Man måste skriva in det i sina avtal, att man har faktiskt rätt att säga upp ett avtal om leverantörerna byter liksom ägare, vilket många inte gör. Man kommer inte ur sina avtal. Side note bara. Ja, en side note. Jättetack, André. Du kommer tillbaka sen till frågestunden. Så en varm applåd till André. Ja. Tack.